Linje 1 och 2. Snacket. Sex meter Kevin, sex meter! Oj, vad var det? Bra Pontus. Det är det.
Bra försvar. Fan! Come on, come on.
Kom igen boys. Händer upp, grabbar, händer upp, händer upp! Vill vi uppe händerna i försvar så vore det tacksamt. Nej. Vill vi händer? Thank you.
Det är väl fast, har vi fast,
Thank you.
plats. Nu gör vi det. Let's do this. Det är lite.
Upp med händer i försvar, tack. Händer i försvar. Är det inte det ena så är det andra. Oh. Tack i försvar, tack i försvar. Snacka försvar, snacka linje, snacka linje. Det är på sex, det är på sex! Dubbar vi mycket på 8 meter nu försvar. Det är ingen mening. Backa ner på sex. Jobba upp och ner! Börja på sex! Snacket. Snacket! Händer! Hon är bostig! Jag vet, du är redan.
Vad är det? Du är så svettig som om du är blöd. Det var inte Joel. Nej!
Här, vill du ha en tunnel ju? Där försvann ju hans. Riktigt bra. Nu är det knappt bakom. Han är lite här. Han var bra. Han var bra. Jag är lite här på matchen. Ja, men det är mitt påskjut med matchen. Är det som att du filmar eller? Nej, det var faktiskt inte jag. Kom igen. Jocke, äkta fjortfäller för fan. Det var kolla, verkligen bara skjortfäller. Det är bara att sikta där att du går ner. Alltså. Han ska faktiskt bli lite på någon.